frekvent. Vad är det stilt? Här man, titta. Här kan man bläddra, vet du. Det är det. Sweden. Världens snabbaste orm, Elvin. Den här ormen är världens snabbaste. Svart mamba. Kan bli 4 meter lång, Elvin. Ah, nej, det är Afrika, det är så. Filippin, Afrika. Kolla. Vi sa den här Filippin, om man vill. Skallerum. Skallerum, kom, babi. Hej. Andas. Så här händer om man byter. Den är så cute. Så ser det ut om man byter. Så blir alla den här ut om man byter. Vad ser man som ser när man byter av den? Ja, det finns inte där. Kolla! Oh my god! Vad skryter jag? Eller hur, mamma? Kväva den. Elvin! I stranden, koja. Jag skryter. Elvin, kolla på dina. Elvin! Ja, kungsbo, här är stor rum. Tiger Python. Vad är det för orm? Tiger Python. Tiger Python. Python. Längst. Längd 3 meter. Indian Python. Förlåt.
Du letar med käll, vad det finns. Det är massa växter. Ser inget blå. Ser inget blå i mig. Jag tror att jag såg. Det är blå. Åh, det var min tröja. Där ja, där ligger den. Titta här, titta här. Var ligger den? Åh! Jag kan inte se. Och där är den. Den ser ut inte lite, typ som där. Ser du? Nå. Ser du där? Och sen här gul. Och så har man en mjällo. Och så har man en mjällo. Kristall! Här är det så gelo. Här ska gelo. Det är inte det stället. Det är inte det. Det är albino. Albino. Det är albino. Det är albino. It's not common in nature that I'll be in this. Elvin, har du sett kameleonten? Kolla här. Där ser jag, ser du Elvin? Är det? Ja. Där sitter han. Här är den. Vad är det för färg, Nico? Är han grön eller? Jag vill se vad den är. Sin öga rör sig. Där är han, där är han. En till koja, ser du den där uppe? King. Där är han, ser du? Den har honar. Grön. Jag ska vara grön. Grön. Hej grön. Det finns två. Det finns två. Här är Michelle. Mobil. Det finns en till mamma. Det finns en sköldpadda där. Sköldpadda, ja. Det finns två sådana där mamma. Yeah. En där och en där. Tre. Du får klappa på en padd om du vill. Det är en avgård. Det finns en tonare som får ta. Jag vill stiga här. Du får klappa på en skala. Hur vet du? Det stod att han fick göra det. Men inte bara avpappa. Jag vill klappa. Vet hur stor den är. Ja. Titta. Fick du vapen nu, Babi? Ja. Kan du gå nu? Vänta nu, Babi, vet du. Här ska vi vara länge. Vi ska inte gå och springa igenom 5 minuter. Förstår du, Babi? Eller mamma, kan du betala 400 så att gå och springa igenom 5 minuter? But you can't stand. Jag ser vad som är.